Välkomna till TV4 Nyheterna live. Det brinner i en restaurang på Södra Långgatan i Borgholm på Öland. Och branden håller just nu på att försöka släckas, men till följd av detta finns en kraftig rökutveckling. En som vet mer om den här branden är Stefan Söderholm, informatör på polisen. Stefan, kan du berätta om branden på Södra Långgatan? När fick ni in larmet? Klockan 10.34 får vi in samtal via SOS att det är kraftig rökutveckling från en fastighet på Södra Långgatan i Borgholm. Uppgifterna säger att allt folk som funnits i fastigheten har kommit ut, men det är kraftig rökutveckling. Räddningstjänsten kommer dit och begär förstärkning och konstaterar att röken kommer från överdelen på byggnaden och att det är en fullt utvecklad brand. Polisen som också kommer till platsen ser till att området blir avspärrat. Rökdykare går in i fastigheten för att konstatera så att det inte finns några människor kvar. Och man påbörjar släckning. Enligt räddningstjänsten så kommer släckningsarbetet att pågå i flera timmar. Vet ni vad det är som har orsakat branden? Inte vad som har orsakat branden, men enligt räddningstjänsten så ska branden ha startat på fastighetens tak. Och som du nämnde om innan så är alla evakuerade, men det är en kraftig rökutveckling. Kan du berätta lite om den? Alla personer som har funnits i fastigheten är evakuerade. Räddningstjänsten har gått ut via SOS och Sveriges Radio och varnat för rök som sprider sig över Borgholm. För jag förstår så Borgholm är ju en turistort. Det är många som befinner sig kanske där nu på semester och annat. Vad skulle du ge för rekommendationer? Har man spärrat av vägar och annat eller hur ser det ut just nu runt det här området? Ja, rekommendationerna är ju att människor ska respektera de avspärrningarna som finns. Det är ju för att låta räddningstjänsten få arbeta i fred och att inte någon ska utsättas för någon fara. Och att man håller sig borta från röken. Mm. Ni jobbar just nu med släckningsarbetet. Har ni någon prognos på när ni hoppas att ni har fått bukt på den här branden? Det är ju inte polisen som hanterar själva släckningsarbetet utan det är ju räddningstjänsten. Så det får väl de uttala sig om. Men det är ingen som uppges sig skadad i och med branden? Ingen ska vara skadad och ingen är kvar i fastigheten. Vet du vad som händer just nu på platsen? Nej, det har jag inte någon kontroll över. Jag sitter här i Malmö, men räddningstjänsten har ju flera styrkor på plats och de bekämpar elden. Men det du kan rekommendera i alla fall är att om man befinner sig i närheten att man helt enkelt befinner sig inomhus och har stängda dörrar och fönster, om jag förstår rätt. Nej, det vill jag inte säga att man ska vara, men man ska ju se till att man inte är i rökens riktning så att säga. Och att man också respekterar de avspänningar som är gjorda så att räddningstjänst kan få arbeta i fred. Tack så mycket Stefan Söderholm, informatör på polisen som alltså berättar om den brand som just nu pågår i en restaurang i Borgholm, närmare bestämt på Södra Långgatan. Branden bröt ut tidigare närmare vid 10, strax efter 10:30, 10:30. Och den branden ska ha börjat på taket enligt polisen. De som befann sig vid restaurangen och i närheten har evakuerats och just nu pågår ett släckningsarbete. Och som Stefan Söderholm på polisen alldeles nyss sa är rekommendationen att hålla sig till de avgränsningar som finns och inte befinna sig onödigtvis i området. Ett släckningsarbete som pågår just nu alltså och en kraftig rökutveckling som sker i och med detta. Så om du ser och befinner dig i närheten så handlar det alltså om en brand in i en restaurang, men just nu pågår släckningsarbetet. Nej, det är klart, det visste polisen ännu inte, men det pågår i alla fall i detta nu.